Hej på er och god morgon och välkomna till en vlogg. Idag så är det torsdag. Det har inte kommit upp någonting på kanalen för att jag har varit riktigt sjuk. Jag flög på någon rejäl himla förkylning och jag har varit sjuk nu i typ en och en halv vecka. Eller en vecka eller vad det kan vara. Jag började ju bli dålig några dagar innan min Ullaredhal. Eller typ att jag hade ont i halsen och lite snuvig typ. Sen efter Ullaredhalen, alltså, där kom nedslaget. Alltså, jag har varit så dålig. Jag har varit så förkyld. Det har varit jättedrygt. Och då har jag ju obviously inte filmat för att jag har legat i sängen i en vecka. Men nu börjar det bli lite bättre. Jag är fortfarande så här väldigt snuvig på nätterna och vaknar helt söndertäppt flera tal gånger på nätterna. Så att det gör ju att jag får lite dålig sömn liksom. Men idag och den här natten vaknar jag bara en gång. Vilket var skönt. Så det kanske börjar bli bättre nu. För att alltså, på dagen så känner jag inte av det jättemycket. Så jag är lite snuv och snyter mig typ ibland. Men overall så känner jag att jag är friskare. Men eftersom att jag har haft så dåliga nätter när jag har vaknat så många gånger. Har det gjort att jag har varit jättetrött på dagarna. Så även för att man känner sig friskare så har man ju dåliga nätter. Vilket gör att man ändå inte har någon energi. Ni förstår. Men jag har vaknat. Jag ska göra min hudvård. För att när jag har varit sjuk. Alltså jag har varit så dålig på att göra min hudvård. För att jag har legat i sängen halvdöd. Och då tänker jag inte, åh vilket serum ska jag använda idag? Så snyter man igen. Det är ju som vanligt. Ska vi se här vad jag ska använda idag. Jag ska använda det här serumet från Mantle. Jag är besatt av det. Nej, nu glömde jag ett essence. Varför glömmer jag lägga det hela tiden? Jag får lägga det över. Från Mantle. Sen kör vi lite ögonkräm från Indie Beauty. Jag vill väldigt gärna prova Mantles ögonkräm. Sen lite kräm vid leda. Och sen lite X-Lash. And then we're done! Oj, vad säger du? Vad sa du, Kasper? Ja. Här var det gnälligt. Alltså det är verkligen spöregnar. Och det ska jag göra hela dagen. Stackars Meffe. Nej, det är inte synd om honom. Han har täcke på sig. Jaha, jag ser problemet här. Här har vi problemet. Det var ingen mat. Så jag har längtat efter den här dagen. En av mina absoluta favoritserier är Selling Sunset på Netflix. Och det kom ju nyligen en säsong 7 som jag har nu sett klart. Och idag släpps reunion avsnittet. Alltså det är liksom the juice of the juice. Eller nej, inte juice. Vad säger jag? The tea of the tea, men gud. The juice! Så jag måste se det. Jag har väntat, för först trodde jag att det skulle släppas igår. Den 15. Men det gjorde det ju i USA. Och det släpps den 16 idag på svenska Netflix. Så att jag blev så besviken igår när jag vaknade och bara, nu kan jag inte ens kolla på reunionen. Nej, då var det imorgon, alltså idag. Ska jag äntligen sätta på. Alltså jag kan bli ledsen om jag går in här nu. Och bara, nej, det finns inget. Ja, the reunion! Alltså, den är 1 timme och 20... Den är 1 timme och 20 minuter! Alltså, det är liksom perfekt, jag är redo. Alltså, vi kör! Ni som har sett säsongen, då har ju verkligen Chrishell typ att narrativet försöker få henne att framstå som the villain. Som att hon har gått och blivit en oskön människa. Och elak mot alla. Och typ att hon ska vara den hemska i officet. Och grejen är att jag gillar Chrishell. Och alltså jag tycker inte alls det. Och jag, alltså det är inte alla där i casten som tycker det. Men de vill väl typ utåt att det ska framstå som det. Typ, med typ det här med Mary Lou-dramat och Jason och sånt här. Men alltså ärligt talat, my opinion om detta är ju att
Chriselle har kommit till fund med att sätta boundaries, alltså att inte gå med på allting. Och det är ju väldigt svårt att kunna göra det när man är liksom nyare i, alltså på ett jobb. Men nu har hon väl blivit mer bekväm med sig själv och insett det, och så här, vi bara sätta boundaries. Och man är inte the villain for setting boundaries. Det är bara hälsosamt för sig själv. Och det är så classic att den som är the people pleaser sen framstår som the villain, bara för att den slutar gå med på all andras bullshit och sätter upp boundaries för sig själv. Det kan jag relatera i. So here's the thing. When we initially got married, ska vi sätta oss och spela ett spel. Vad heter det, Carl? It takes two. It takes two. Alltså det är ett jätteroligt spel. Så man är varsin gubbe och så gör man massa grejer. Och så är det samarbete och sånt där. Alltså det är riktigt roligt. Ja. Har det funnits länge? Ja, hyfsat nytt. Hyfsat nytt. Men det kan jag varmt rekommendera. Jag är inte sån jättefantast med spel. Alltså så här. Har du inte fixat håret? Nej, men det kan jag varmt rekommendera. Det är riktigt skoj. Sen är jag lite sämst på det, men det är okej. Okay. Jag gör så gott jag kan. Jag har x antal år erfarenhet att spela PlayStation. Så. Ja, det är inte lätt med kontrollerna. Men, ni kanske tror, vad ska ni göra idag? Sitter ni bara här? Svar, ja, det spöregnar. Och jag är lite sjuk. Eller, jag är frisk typ, men nej. Ni fattar. Vet ni vad vi ska göra idag som är så roligt? Vi ska på bio. Nu sitter vi också nu. Ja, men vi går ut härifrån lägenheten i alla fall. Mm. Alltså det ska vi ska. Vi ska kolla på nya Hunger Games-filmen. Jag är så taggad på det här. Men dock... Jag visste inte ens att det skulle släppas nu. Inte. För jag tror... Jag har inte kollat upp så jättemycket om det. Men jag tror att det ska vara... Att det handlar om Snow typ. Ja, men för jag tänker... Den... Sista Hunger Games-filmen, var inte den? Ja, men det är ju... Blev inte det färdigt liksom? Jo, men det är tidigare om Snow. Han som äger spelet, eller vad man ska säga. Antar jag. Jag har inte kollat upp så mycket. Men det är det jag har tolkat det som i alla fall. Men dock, jag typ såg någon på TikTok eller någonting. Eller nej, på Instagram. De tyckte inte att den var bra. Så... De jämför väl förmodligen med... Ja. Jag hoppas ju verkligen att det är att man ser när de är i arenan. Men jag tror typ inte det. Man vill ju se arenan när de är i ett spel. Mm. Typ när, men typ såhär när Snow är i spelet kanske. Mm. Så att det ska bli kul. Ni får hänga på det senare. Och sen höra vad vi tyckte om filmen. Mm. Men nu så ska vi spela här. Nu drar vi igång här. Alltså du springer så roligt. Härifrån vi kom. Nej, vi kom ju på ledningen. Först ska det vara ett bi. Sen en fågel. Nu ska vi se vad klockan är. Klockan är 2:50. Jag ska nu ta och åka till stallet. Jag ska göra stallet tidigare idag eftersom att vi ska på bio. För bion är vid 6:30. Så Meffe ska vila idag. Så jag ska åka och göra stallet. Så att det är klart för idag. Så ska jag... Jag har middagsfodring idag också. Så jag ska ge dem mat. Och alltså det är verkligen spöregn fortfarande ute. Men... När jag var på Ullared så köpte jag min fantastiska regnrock. Så jag är kittad för alla väder som kommer emot mig. Alltså så här, try me Sverige, try me, come at me, okej? Ja. Gud. Try me. Och
ni ska få hänga med här till stallet och göra sysslor. Det är faktiskt väldigt mysigt att göra sysslor. Vad kommer du med här? Trash woman. Trash woman. Okej, okay, let's go. Alltså varje gång jag sätter mig i min bil så tar jag läppbalsam. Alltså det är rutin. Sen, alltså jag glömde verkligen mina AirPods hemma i min andra jacka som jag hade igår. Min vinterkappa. Så nu får jag jobba i tystnad. Grejen är att i våran vinterhage så finns det en jättestor ek som är farlig liksom. När det stormar så ramlar ju ner alltså grenar därifrån. Så att vi har ju flyttat upp våran hage för att komma undan den eken. Men imorgon så ska de äntligen komma och klippa till den här eken. För att det är liksom så här. Det får man ju inte göra hur som helst, utan man behöver ju ett visst typ av tillstånd för att göra det med ekar. Även om den är stendöd, alltså den är liksom död. Vilket gör att den blir ännu farligare liksom, när den är ett stort dött träd liksom. Men då ska de äntligen göra det imorgon, så det känns väldigt skönt. Och hoppas att det blir bra. Så att imorgon ska våra hästar stå i en annan hage. Eftersom att ja, de ska ju upp med lastbilar där och ja, det kommer ju flyga stora grenar liksom, så då vill vi inte ha hästarna där. Det höet jag packar idag ska jag lägga vid en annan hage. Det också spöregnar det ju. Så jag får typ lägga höpåsarna upp och ner. Så att inte höet blir helt dyngsurt. Classic att bo i en militärstad när man hör liksom hur de håller på och skjuter och övar. Nu, hör ni. Ja, så det tillhör rutin bara. Jag är själv i stallet här, ingen annan har kommit hit än. Så det jag ska börja med är att mocka boxen. Jag ska packa hö, jag ska göra hinkar helt enkelt. Så eftersom att det inte är någon annan här så kan jag faktiskt sätta på en podd när jag håller på och mockar. Så det är ju lyx nu när jag glömde mina AirPods. Och ska nu bara upp och ge hästarna middag. Och sen så ska jag köra ner höpåsar till den hagen vi ska ha imorgon innan jag åker hem. Så nu är det dags att dra på sig hela utstyrseln. Börja med gummistövlar. Mästerregnkappan. Carl, jag har en viktig fråga att ställa dig. När vi var i förrådet för några dagar sedan så var det någonting som sa mitt namn. Ja. Var det du? Nej. Jo, alltså jag får panik på det här. Jo, det var du. Ja, det var jag. Det var du. Mm. Jag har ju gått och klurat på det här nu i flera dagar. Alltså ni skulle ha sett mig. För då var det att vi gick in i förrådet och så hörde jag så här: Lisa. Och så vände jag mig om och bara, vad är det? Och han bara, nej det var inte jag. Alltså han tog det så långt att jag började gråta. Jag stod och lipa i förrådet. För jag tror att jag hade hört ett, alltså att jag, det var något paranormalt. Men det var du.
det var jag. Fast jag hade typ velat att du skulle säga nej. Ja, jag vet. För du fick jag om spöken. Ja. Sånt existerat. Jag har kollat på... jag har kollat på Sam & Colby. Deras vecka i The Conjuring House. And I'm convinced to the fullest. Det är typ otäckt dock. Det finns inga spöken i det. Det finns andar och det finns änglar. Det finns ingenting. Det finns liv och det finns död. Men det låter lite tråkigt, jag tror det. Ja, men så lite det är tråkigt. Du är en sån realist, Carl. Ja. Ha lite fantasi. Nej, men jag tror på det. Jag tror på det. För det handlar om att vara mottaglig. Du är inte mottaglig. För någonting. Mottaglig. Nej, du är inte mottaglig. Ja, men vad menas? Att man, alltså typ... Alltså, ofta är det folk som har mycket känslor, som tar in mycket energier, som är mottagliga för sånt. Mm-hmm. Och du har ju inte det. Jag har ju det. Är du mottaglig mot till spöken? Ja, mot energier och så här. Det kan ju vara när jag... Har du märkt av någon? Men typ så här, när jag träffar människor, jag känner av energier ganska snabbt med nya människor. Jag känner av om det är någonting... Det har ju att man är high sensitive person, vad jag tror att jag är. Alltså typ, går jag in i ett rum med en massa folk, jag känner ju av vad det är för vibe där inne utan att jag har pratat med någon. Mm. Men det kan det bidra. Jo, för det kan bidra. Det kan bidra. Sen är jag sån som inte vet om det är någon jättebra idé att söka upp sånt. Så jag har inte gjort det särskilt mycket alls, för att jag tycker det är obehagligt. Så att jag tror att jag har ju upplevt lite saker när jag var yngre och sådär. Men jag hade nog upplevt mer om jag sökte upp det. Men jag ville inte söka upp det. För att jag vet inte om det är en bra idé. Titta på det kan jag göra. Men inte utforska själv. Nu är det mat. Nu är det mat. Nu ska det är vi äta... något som existerar. Ja, nu ska vi äta pittipanna. Inga gourmetmiddag här inte. Nej, nej, nej. Det här är verklighet. Och det här är verklighet. Det är din verklighet. Min verklighet, det är din med. Jag lagar mat. Nej, jag har gjort coleslaw. Vi ska äta lite innan bion. Jag har faktiskt fixat mig lite grann. Alltså det var så länge sedan nu, för jag har varit sjuk. Så jag känner bara att nej, nu ska jag ut och göra någonting egentligen. För första gången på länge, för att jag har varit sjuk. Så jag tänkte att jag ska göra lite fin och så här på mitt hår så här. Mm. Men kläderna är verkligen inget speciellt. Jag har bara ett par tights och en myströja. Nu ska vi ta och åka in till bion helt enkelt. Jag är så taggad på det här. Jag hoppas att Carl kommer kunna sitta still. I 2,5 timmar. Ja. Du har ju lite problem med det. Klockan är nu 21:26, så 21:30, vi har kommit hem från filmen. Vad tyckte vi? Vi la upp vårt betyg på min snapstory. Ni får gå in och följa min snapstory, uppdateras varje dag. Och vi gav, vad gav vi? En 6. En 6 av 10. Gud, hur ska vi beskriva, för jag tänker att vi ska försöka beskriva lite utan att ge spoil. Den var lite intressant uppdelad, för att det var liksom uppdelad i delar. Mm. Kapitel typ. Ja, men kapitel typ i Han Snows liv typ. Mm. Och varför han, ja, vad han har varit med om, vad som har gjort honom till den han är typ. Och man, jag typ tänkte så här att, jag vet inte varför, men det är ju så man alltid tänker med filmer, att nej, men det kommer vara ett lyckligt slut. Mm. För det eskalerade ju mot slutet. Man tänkte ju i början, tänkte man, men gud vad han är en snäll människa. Men sen man vet ju i de andra Hunger Games-filmerna att han var ju ett as. Mm. Och nu vet vi ju vad som har fått honom till ett as. Typ. Fast dock tycker inte jag att det var jättetydligt vad som har gjort honom till en elak människa. Och varför han är så hatisk. Nej, det var lite oklart. Ja, det var det.
Den var ju speciell filmen. Ja. Alltså den var filmad speciellt. Det är ju inte som alla andra Hunger Games. Nej, alltså jag hade ju hoppats på att det var värsta Hunger Games filmen om du förstår, så som de andra med arenan och allting liksom. Sen är det ju inte konstigt att den inte är som de alltså originalfilmerna. Nej, i och med att det är så långt tillbaka i tiden. Ja, precis. De hade ju inte all teknik som de har sen senare när de hade utvecklat. För att nu hade de bara haft, det var typ 10:e Hunger Games-spelet var detta. Mm. Och i de andra filmerna var det ju såhär 50, nej eller var det 50 typ? Men något sånt här högt nummer liksom. Den var sevärd men speciellt. Ja, slutet. Det var speciellt. Och jag kommer nu verkligen sätta mig och googla för jag behöver svar på det här. Ja. För vi har en teori. Ja. Som vi tror på. Som vi inte kan förklara utan att ge spoil. Så ni får se filmen själva. Och nu måste jag veta om det är sant. Så nu ska jag sätta mig och googla. Mm. Vi har satt på Johan Glans sommarturné. Det har släppts på C-more. Och här den de har filmat är från Öland. Nej. Jo, Öland. Mm. Borgholm. Fun fact, det var där Carl friade till mig. Här. Kan du visa ruinen eller? Men jag vill ju visa dem ju. Ja, det är samma. Ni får, oj. Jo, där, men jag hann inte. Ni får gå in och kolla på det så ser ni. Ni vet om man köper fotbollstofflor. Ni vet hur det är. Okej, tänkte jag. Det passar ju ändå oss rätt bra för vi bor ju liksom att hon ska springa bort. Alltså hon kostar 8000 spänn liksom. Och även det känslomässiga lidandet för jag känner att jag tappar hela Borgholm på en gång. Mm. Oh, syns det att jag har haft tofs eller? Nej, fina kanterna och mitt hårgelé. Jag fattar inte varför han alltid är så rolig. Jag vill också vara så rolig. Han bara så här, varenda turné han har. Han är så rolig. Och alltså ni måste verkligen kolla på den finns på C-more. Och alltså det roligaste var ju typ slutet. Alltså det var jätteroligt. Och början och slutet. Och det är så kul hur han kan liksom tie it all together. Liksom att han kan ta tillbaka liksom alltså grejer från skämt tidigare i showen. Alltså jag tycker sånt är så roligt. Nej, det var riktigt kul att kolla på. Men nu är klockan mycket. Klockan är typ 12. Och vi ska ta och sova. Glöm inte att trycka en tummen upp och prenumerera. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!